Vad betyder det för dig att slå en topp tio-spelare just i Stockholm? Ja, Det betyder jättemycket. Jag har haft mycket upp och ner år. Och det här är min bästa vinst under det här året. Det är inte varje dag man slår topp tio-spelare. Det, det känns även bättre när man slår spelare som Perdic i Stockholm. Det här banan känns som hemmaplan för mig. Du hade lite problem i förra matchen? vad gjorde du annorlunda idag? Jag tycker det var bara det var lättare att spela andra matcher. Jag hade mycket bättre timing med min slag och jag rörde mig mycket bättre. Än första. Jag tycker nästan för alla, första matchen är nästan alltid lite svårare. Och om man kan vinna det så det blir lättare och lättare i framtiden. Och vem möter du helst i en kvartsfinal? Ja, oh, Det spelar inte så stor roll. Jag tycker Blake är favorit men jag bara hoppas att jag kan fortsätta spela lika bra som idag.